Thomas, känner många här ute. Vi var i Stockholm och Malmö och det var ju jättebra, men när jag kom in här i morse, vilken stämning, vad skönt det är att vara hemma. Hej Göteborg! Alltså vi är väldigt bra, för vi är ju staden som är på barrikaden. Vi klättrar till och med över dem för att komma hit till Scandic Crown idag. Bravo för alla som lyckades ta sig hit. Jag tänker berätta om någonting som jag är väldigt stolt över, som inspirerar mig väldigt mycket och som vi har arbetat med i ett års tid. Och jag vill gärna veta vad ni tycker om det. Så att ni får väldigt gärna använda eventappen och skriva frågor. Ni får väldigt gärna komma fram och prata med oss sen. Vi har en monter där ute. Så det här, vi kallar det för Engage. Det är ett sätt att skapa och publicera digifysiska kundupplevelser. Och vad är det då? Jo, Engage för oss, det är som ett sorts shoppinginteraktionslabb där vi utforskar och provar olika sätt att se hur vi kan få ut värdet av en interaktiv upplevelse i köpresan. Så det är som en testbädd. Och vi har startat ett antal pilotprojekt med olika spännande företag i DVC-industrin, i handeln och sen även i fastighetsbranschen. Och vi har haft det stora nöjet att under det senaste halvåret åka runt och träffa väldigt många duktiga människor på väldigt smarta och framgångsrika företag. Och varje möte har varit så otroligt inspirerande, för det har kommit massa idéer om vad vi ska göra med det här. Så jag är full till bredden av massa idéer. Så att jag tänkte berätta lite grann för er om vad vi gör med det här just nu och vart vi tror att vi kan komma med det i framtiden. All right. Först Först en väldigt vacker och lite skrämmande historia. En god vän till mig, Truls Sjöstedt, en 78 från Onsala. Hans fru, när hon var gravid med deras första barn, så höll hon på att dö för att hon skötte inte sin diabetes. Och det var väldigt svårt för henne att organisera det. Så att hon klarade sig och Hera föddes lite senare. Men Truls, han blev förstås väldigt inspirerad av det här och ville hitta på något sätt som skulle hjälpa andra människor med diabetes att klara sitt liv bättre som diabetiker. Och då 8 år senare så hade han utvecklat Actist, som är en medicinteknisk produkt för människor med diabetes som är väldigt, väldigt smart. Och nu tänkte jag, förresten, det går jättebra för hans företag Brighter. De åker nu runt med regeringen och olika handelsdelegationer i hela världen och visar detta för sjukvårdsmyndigheter runt om. Därför att den här devicen, den hjälper inte bara diabetiken, den levererar också IoT-data till människor i vården och vårdgivarna och forskningen. Så att, nu tänkte jag visa er hur den funkar på 20 sekunder. Det är ganska så enkelt. Först så sticker jag mig med fingret där och så får jag ut en bloddroppe och den lägger jag på den här mätstickan som sitter i en kassett där inne. Och sen så tittar jag här på skärmen och ser hur gick det med mina värden. Okej, fine, jättebra, och de är de sparade och skickade. Och sen ställer jag in dosen som jag ska injicera och sedan injicerar jag med den fina nålen här. Och dessutom ska man säga också att den är inte så stor den här. Den är som en telefon. Så nu, jag vet inte om någon tajmade, men det var riktigt 20 sekunder. Men det kändes som 20 sekunder. Det är kontra då varianten där vi tar till oss informationen på det normala sättet utan en upplevelse. Alltså vi läser från A till Ö. Vi tittar på en film från början till slutet. Här är då webbplatsen där den här upplevelsen är inbakad. Och här kan man läsa den vanliga informationen på det här sättet, vilket man ju inte gör. Så att det finns en styrka i upplevelsen som vi vill lägga band på och utnyttja och koppla in oss i. Och den styrkan gör att
de här människorna som tittade på den här, först på kongressen där den lanserades i våras och sedan på webbplatsen, de ägnar i snitt 2,5 minut inne i upplevelsen online. Så det finns en styrka där som vi vill utforska. All right, upplevelse nummer 2. Det här handlar ju bara om upplevelser, det som jag visar idag, och hur de kan hjälpa människor till bättre förståelse. Så den här gjorde vi till e-handelsmässan i Malmö, Nordic E-commerce Summit. Och här är en vanlig webbplats med produkter som man kan köpa, belysningsdesign och produkter från Markslöjd. Det här är de vanliga bilderna på produkten, och här är den ovanliga bilden på produkten som jag faktiskt då kan pilla med och röra på inuti butiken. Och jag kan se materialen, jag kan se hur den funkar och öppna, och jag kan ta bort, jag kan se vad händer om jag trycker på dimmen, och då får jag byta miljön som produkten finns i. För den här miljön är ju högst personlig. Så nästa gång någon kommer in i den här butiken och ser den här lampan, så kanske miljön påverkas då av vad de har valt att titta på innan. Det kanske är ett blått rum med furuväggar, vem vet. Så. Vi visade det här för KTH i våras. Och så sa de, deras folk som håller på med 3D och VR och sådant, och så sa de att ja, men den här approachen är helt unik, för ni har ingen VR-hjälm och sånt här när ni gör detta. Nej, vi har faktiskt gårdagens teknik imorgon i vårt labb. För att det är interaktiv 3D, men den är i browsern bredvid där jag redan är idag. Det är liksom ingenting nytt egentligen. Och det tyckte de var så unikt att de sa, kan inte ni komma och föreläsa på VR Science Festival här på KTH om 3 veckor? Ja, det kommer lite, jag vet inte om ni har tid, men det kommer lite folk från Stanford och MIT och sådär. Och så bara, nej fan, jag är så ledsen, jag har tvättid. Så nej, vi var där och föreläste tillsammans med Malin Sundström på SIR som ni såg här innan. Det var jättekul. Sen, man kan ju uppleva rummet också, inte bara titta på en produkt. Var är min spekar nu? Det här är ju fan troll i allting. Ja, det blir bra. Jättebra. Det här är ett pilotprojekt som vi håller på med för Jones Lang LaSalle, som är ett stort fastighetsbolag. Och de hyr ut kommersiella fastigheter till stora företag i Europa. Och de vill ju hemskt gärna korta ner sin säljprocess. Och för vi måste ju ge människor ett värde för att minska den här friktionen, låta människor ta beslut lättare. Så när det är dags, inredningsarkitekten kommer att visa så här ska ert kontor se ut, då kan de ju visa den här på ett möte, och de kan låta kunderna titta och konfigurera det här kontoret på olika sätt. Ni ser mina utvecklare gå med de fulaste stolarna. Jag är lite arg över det. Men i alla fall, vi kan ändra färger, vi kan konfigurera rummet, jag vill ha en kaffe nu. Men de säger att kaffet kommer vi få här nästa år, kommer det läggas till som funktion. Men i alla fall, poängen är att man kan då använda det här som ett beslutsstöd. För det är ju inte en person som bestämmer om man ska ha ett nytt kontor, det är kanske en hel ledningsgrupp. Så att de kan dela de här vyerna mellan varandra, och vi nu ger vi den till vdn här vi måste prata om kaffemaskinen, det är viktigt det här. Så att han får den här länken, och när den har laddat färdigt, så inte helt förvånande. När den har laddat färdigt sa jag, kom igen då. Silence. Det går troll. Där var den. Titta, där var den. Så att då kan de diskutera kaffemaskinen och komma lättare fram till ett beslut. Och dessutom, när vi tittar på nästa demo här. När kunden först kommer till JLL så pratar de med alla andra fastighetsbolag. De har inte skrivit på någonting än, och då får de en spaceplan av företaget. Här är en lokal, så här kan den se ut. De får någonting som ser ut så här ungefär. En 2D-ritning där det är utsatt. Här har ni receptionen, här har ni konferensen och så vidare. Så att vi funderar på om man kan göra den här upplevelsen en upplevelse istället för att titta på en bild. Så kan jag vara i bilden och få en uppfattning av utrymmet den vägen.
och delar den här upplevelsen. Hur kan det då hjälpa den här kunden att välja JLL som leverantör? Kan vi hjälpa dem att korta ner den här beslutsprocessen? Och det hävdar ju förstås att vi kan. Och det här är nu ett skarpt projekt som ska gå igång alldeles snart. Så där. Sen är det måste ju vara väldigt lätt att använda, för att det här med VR och sånt, det är ju jävligt krångligt. Göteborgs stad skickade en grej hem i brevlådan till mig där det stod att om jag ville se de nya stadsdelarna som ska byggas så kan jag komma till stadsbyggnadskontoret, för där har de satt upp en VR-upplevelse. Undrar vad den kostade, hur många som såg den. Här handlar det om tillgänglighet istället. Så att här är en annan demo som visar hur man kan integrera det här med olika affärssystem. Så att vi kanske plockar in i den här upplevelsen priser, lagerstatus, material etc. Och sen när jag har liksom konfigurerat färdigt det här möbelsättet så kan jag också ta ut datan och skicka den till varukorgen. Och jag kan också lyssna på vad kundens preferenser är. Gillar han blått och furu? Fine, då kan vi visa den här i furu nästa gång. Och det viktiga för oss är, ja visst är det framtiden, men det viktiga är att det här går att göra nu. Så här ser vi en annan variant. Här är ju en handdammsugare. Vi har jobbat med Electrolux i många år. Och NetOnNet som vi hoppas påbörja ett projekt med till våren. Här ser man då en vanlig dammsugare i NetOnNets produktsida som ser ut så här. Och jag kan förstås förstå då varför ska jag betala 30% mer för den här dammsugaren? Vad är det som gör att den är så bra? Och jag som generation Y, millennial och iGen, jag vill ju liksom veta hur det här, jag vill förstå det här på mina egna villkor, hur det funkar. Då kan jag göra det. Så att vi vill öka tillgängligheten och hjälpa människor att kunna ta bättre köpbeslut. Därför att dyrare produkter och mer komplexa produkter, de säljer inte online. Förra året så växte antalet e-handlare, alltså människor som shoppar online i USA med 9%. Men korgens varuvärde ökade bara med 0,2%. För att sådana här produkter börjar vi med att leta efter online, men vi slutar i den fysiska butiken. Men idag så hoppar vi ju mellan kanalerna som vi hörde tidigare idag. All right. Sådär. Och det är lite vad vi håller på med idag, och vi testar detta som sagt i olika branscher. Och sen i den närmaste framtiden så kommer vi ha ganska mycket spännande saker att berätta om. För vi ska också se hur man kan mäta beteende. Hur kan man mäta beteendet inuti en produkt? Kan vi göra det? Ja, det kan vi faktiskt. Vi kan skapa heatmaps och visa var människor har tittat på, vilka knappar har de tryckt på, hur de vänt och vridit. Har ledningsgruppen gått in i köket till exempel och tittat? Nej, 3 av de 4 var bara inne i konferensrummet. Den här typen av data ska vi utforska hur man kan använda för att göra en ännu bättre köpupplevelse. Och nästa år så ska vi starta ett antal forskningsprojekt, hoppas vi. Vi hoppas på att starta ett forskningsprojekt med SIR där vi ska se om sådana här upplevelser kan bli en brygga mellan det digitala och det fysiska. Vad händer om vi stoppar in en sån här upplevelse på en pekskärm i en butik? Kan vi hjälpa de människorna som idag inte gillar att handla online? 52% gillar inte att handla online. De känner sig inte behagliga med det. Kan vi hjälpa dem då över den digitala klyftan? Och så har vi ett projekt som jag är väldigt intresserad av att börja med så fort som möjligt med white-arkitekter och städer som Helsingborg och Borås. Där vi pratar om att demokratisera design. Alltså när man gör stadsplanering, bjuda in alla medborgare, inte bara de som kan komma till stadsbyggnadskontoret, utan alla som bor i staden, låta dem gå in i den nya stadsdelen, prata om den, diskutera rummet inuti rummet. Det ska bli väldigt spännande. Och politikerna är nog oroliga för att de får för mycket feedback
har de sagt faktiskt. Måste vi faktiskt reda på vad de tycker. Inte bra. Och sedan så fortsätter vi utforska med partners. Vi fortsätter att arbeta med e-handel tillsammans med Whipcore och Magnus, för att de är så otroligt erfarna, och det är ett stort nöje att utforska tillsammans med er. Jag rekommenderar verkligen den här där han vet vad han pratar om. Och det var egentligen det hela, och jag vill gärna att ni kommer och bollar idéer med oss sen i pausen. Vi står där borta. Tack så mycket. Tack så jättemycket.